Hej och välkommen tillbaka. Det här handlar om ränta och amortering. Jag ska gå igenom med den här. Det finns tre begrepp som du har lärt dig hittills som är viktigast. Någon ringer. Var var jag? Jo, jag skulle skriva så här. Vi hade de tre viktigaste. Vi har ju andelen. Och vi har delen. Och vi har det hela. Nu ändrar vi namnet på dem bara. Den här andelen, det heter det räntesatsen. Ibland kallar de bara ränta. Men jag säger så här, ränta i procent heter det också. Så när vi pratar om andelen, vi pratar om en ränta i procent. Delen är ju ränta i pengar. Så vi pratar om pengar när vi pratar om delen eller ränta. Och sen hela är ju antingen vi har lån eller kapital. Jag ska förklara den här nu. När du går till banken och säger jag vill låna pengar från er, därför jag behöver köpa någonting, kanske hus eller bil, så länge det man är berättigad så får man låna pengar. Men när man lånar pengar, då måste man betala ränta och lånet då. Och oftast man betalar amortering. Det är därför att amortering och ränta är i samma veva där. Amortering kan jag säga, det är inte samma sak som delbetalning, men amortering är någonting att göra att du betalar en del av lånet varje år eller varje månad eller som jag gör med min lån från banken för att jag kunde köpa huset där vi bor nu. Så jag betalar en del ränta och en del amortering, alltså del av lånet. Så det blir mindre och mindre lån jag har och blir det mindre och mindre ränta som jag ska betala. Det är det när du lånar pengar från banken. Men det finns rika människor som de behöver inte låna pengar från banken. Istället de lånar ut pengar till banken. Så då är det deras kapital. Så när man har kapital, då får man ränta från banken. Det är banken som betalar det, inte tvärtom, inte som jag. Det är jag som betalar till banken. Men de rika människor, det är de som får betalt av banken på grund av de pengar som de har i banken. Hur löste vi innan? Jag ska skriva här nu. Vi har ju delen innan. Vi har ju hela där. Och vi har andelen. Och förut, det är lite repetition nu. Om vi vill räkna delen, då multiplicerar vi andelen med hela. Kom ihåg att andelen måste vara i brockform eller i decimal form. Vill man räkna andelen eller ränta andelen då dividerar vi delen med det hela. Vill man räkna hela, då dividerade vi delen med andelen. Det är den som vi gjorde innan. Nu ska vi titta med dessa nya namnet nu. Det är samma triangel. Oj, en annan. Ska ta en annan. Det är samma sätt att räkna. Men nu istället att jag skriver delen där, jag skriver ränta där. Jag skriver i kronor där så att ni blir inte förvirrad. Och det här är lån eller kapital.
Och sen har vi räntesatsen där. Räntesatsen. Så, det är de som vi ska göra i det här avsnittet då. Och om du vill följa med så är jag i sidan 104 i boken Matematik M1B. Här är det exempel som du kan hitta i din bok. Familjen Hassan har ett villalån på 300 000 kronor med 6,5 ränta, väldigt dyrt. Det är just nu 1,9 till 2,1 nu. Hur stor är räntekostnaden per år, per månad? Jag ska gå tillbaka här. När vi pratar om ränta i procent, det är om de säger ingenting, det är ju per år. Per år. Men nu har de sagt att antingen i per år och i per månad. Så vi ska räkna först per år, ränta. Så vi multiplicerar ränta nu. Vi multiplicerar räntesatsen, alltså 0,065 där. Det är 6,5%, det är samma sak som 0,065 i decimal form. Multiplicerar med 300 000. Så om du multiplicerar den, har du 195 då. Hur många? 1, 2, 3. Då tar vi den där. Så har vi nollor där. Så har vi 19,500 varje år. Per år då. Men om det är per månad så vi måste dividera 195,000 med 12. Därför det finns 12 månader i ett år. Då är det 1,625 per månad. Det är ganska dyrt, det är bara 300,000 där. Okej? Okay? Det är därför man ska inte ha dyra lån. Det är jätteviktigt. Den påverkar familjens ekonomi om lånet. Lånets ränta är väldigt, väldigt hög. Nu ska vi titta på amortering då. Som jag sa innan, man betalar en del av lånet varje gång man betalar. Det som man har kommit överens med, jag och min bank har kommit överens med, det ska vara per månad. Det är lättare för mig att budgetera då. Men det finns sådana som gör det varje år, som Lisa här nu, som har lånat 200 000 kronor mot 9% ränta, vilken dyr lån igen. Lånet ska amorteras på 40 år. Lisa har valt rak amortering, alltså den ja, raka, alltså 9% hela tiden. Det betyder att lånet minskar med samma belopp varje år. Så det betyder om vi skulle räkna nu 200 000, förlåt, dividera med 40, så har vi 5 000 varje år, kronor per år måste hon betala. Så i slutet av första året nu då, i slutet av första året då, eller år ett säger vi, den som hon måste betala är ju 5 000. Addera med 200 000. Multiplicera med 0,09. Så om du ska räkna den så har vi 200 000. Multiplicera med 0,09. Addera med 5 000. Så första året, hon måste betala 23 000 kronor. Andra året, hon måste betala 5 000 igen. Därför det är den som har kommit överens. Hon måste betala lånet, det här som heter amortering.
Amortering är ju 5 000 per år. Då är det, men nu är lånet är inte 200 000 och mer. Det är bara 195 000. Hoppas att du hängde med. Därför att hon har betalat 5 000 redan. Så den som är kvar är bara, av lånet är bara 195 000. Så som jag har sagt innan, då blir det mindre att betala. Så 195 000 multiplicerar med 0,09. Addera med 5 000. Så har vi 22 550. Sen det blir mindre att betala. Tredje år, det är fortfarande 5 000. Addera med, nu är det 190 000 bara som är kvar av lånet. Det minskar 5 000 varje år. Så 190 000 multiplicerar 0,09. Addera med 5 000. Så det är 22 100. Måste hon betala. Fjärde året. Kanske vi gör fjärde till femte året. Fjärde år. Så har vi 5 000 fortfarande. Addera med 185 000 denna gången. Därför att hon har betalat 5 000 igen. 0,09. 185 000. Det vill säga 0,09. Addera med 5 000. Så 21 650. Och sen femte år, vi kan sluta här sen. Då är det samma där, 5 000. Addera med, vi ska ta bort 5 000 därifrån. Så har vi bara 18 000 kvar. Nej, 180 000 menade jag. 180 000, det vill säga 0,09. Det är samma ränta, det är rak amortering. 180 000. Multiplicera med 0,09. Nej, inte 18 000. 180 000. Multiplicera med 0,09. Addera med 5 000. Det är 21 200. Så ser du, tills det blir 40 år så blir det, betalar man Lisa väldigt, väldigt lite då. Men från början det är jättedyrt och sen blir det billigare och billigare. Men egentligen är det, den här räntan är väldigt, väldigt hög. Många som lånar, särskilt innan min tid, innan 2000, vad blev det, 17, innan 2017, då kunde man låna från banken utan att amortera. Så många svenskar har höga lön, höga lån menade jag. Men de amorterar inte, de betalar bara ränta. Och ränta just nu är väldigt, väldigt billigt. Så lever de verkligen bra liv. Problemet med det här sättet är att när situationen ändras så att räntan blir för hög, så ja, det blir jättemycket att betala varje månad. Därför att man har inte betalat en del av lånet. Så det är många, många som har tänkt på det som jag har tänkt. Så jag betalar en del av lånet varje månad. Jag är tvungen en del, men jag har betalat mer än det är nödvändigt. Så att det är som är sparande. Och det blir inte så lika tungt när situationen ändrar att man måste betala höga räntesatsen då. Det var den om ränta och amortering. Om du känner dig redo så gör du 104 och 105 och 106 är det. Och 2076 till 2089 om du ska jobba med denna gången. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.